her er det fine fiskeplasser du, nedover her. Ja, Ronja, nu ska vi gå vidare. Ja, nu ska vi gå till vagn. Ja, vi är färdiga med älva för en stund. Här kommer Ronja. Här var det bratt, Ronja. Här var det bratt. Ja, det var bratt här. Yeah.
Det här är en enorm höl. Jag har fått ett jävla problem med den här säcken. Dyre säcken, det är massor av 1000 kronor som skulle vara så fancy. Han har en sån här gyroskop upphängd. Med höftebälte. Och där är det ramlat 2 skruvar med muttrar lös. Och det här är heldigvis så panna det här. Jag ska pröva att göra en nödreparation. Jag har ju vanligtvis sträng liggande i säcken. Av en eller annan grund så låg inte strängen. Av sträng så skulle det gå grejt. Tau så har tendens att bli lite mer slarka. Jag hoppas att det är möjligt att få fixa det. Det blir väl inte så enkelt med tau. Om det blir en nödreparation så kan det hjälpa mig. För att gå med säck utan höftebäck, det är något dritt. Du ska ha mycket upp i det, det är nästan hopplöst. Ja, det här har jag lagt med en stramme pinn. Det man får till att stramme med det. Man brukar lite upp moment. Det är lång att pröva i världen.
det ser ut så att det blir ganska så strax. När man inte har sträng, om man ringer på andra. Det är ju nöd lära naken kvinna att spinna. Nu sitter det där. Hemmelig stramt. Men här är ett annat problem. De har bättre än pin fast i. Jag har nu heldigvis mer ett tör. Så jag tar ett tör igenom där. Och så få fixert den här pin. Så det är bra med det är sån spräck här i hoftebältet att så heller så får jag den här pin i ryggen. Ja, det är värt att pröva i varje fall. Juli må vi packa lejon. Det är kommit ett varmare drag i luften. För vi förlater älva. Ser vi de første døgnfluen begynne å sverme over vannet. Jeg har nesten ikke sett et eneste vak på hele turen. Det har vært elendige forhold for fiske med tørrflue. Vi snur oss fra høyden og ser ut over vannet under oss. Fisk vaker overalt. Om vintern är det sån drömmen min om Finnmark är. När jag nu tar avsked med vidda är det som om hon stille viske att jag må komma tillbaka.